Tjenare och välkommen till kanalen. Idag så tänkte jag testa att göra en frukost. Klockan är väl, ja, inte allt för långt bort till 12, men jag har inte ätit direkt någon frukost och tänkte jag ska testa en real turmat frukost. Så ut på det här sättet. Och anledningen till varför jag testar den här, det är därför att jag kommer att välja att ta med mig den här på en tävling då framöver. Och jag tänkte jag ska testa hur den smakar före jag faktiskt då sitter där på tävlingen och drar i mig det här på morgonen. Så tänkte jag ska testa det. Och det är real turmat. Det är ett norskt fabrikat, Tritec, som verkar göra det. Det innehåller 417 kalorier. Sen finns det då en märkning här på kanten hur mycket vätska man ska fylla upp. Och man kan välja att köra kallt vatten ända upp till då givetvis kokande vatten. Jag tänkte testa koka upp vatten och sen ska det här stå då i 3 minuter och så ska det vara ätbart. Ska ha med mig lite vatten, 1 kilo. Jesus. Jag har med mig mitt normala kök som jag använder där jag springer. Det är hyfsat lätt. Brännare med piezo, tändstickor. Och med mig lite kaffe. Och sen så har jag lite papper runt tuben. Och det är därför att det inte ska skramla och leva om så mycket. Det kan vara bra också att använda och torka kastruller och så efteråt. Det här är en liten typ av tub. Så den står lite ostadigt. Så det gäller bara att hitta något underlag som är stabilt och plant. Så är det här en alldeles utmärkt lösning. Lätt att ta med sig, enkelt. Det var lite kyligare idag så jag hade sagt måste jag nog dra på med något värmande skal också för att bibehålla kroppstemperaturen. Jag använder min primusbrännare till detta med piezo och titan. Vrider man ut den på det här sättet. Så vecklar man ut de här stöden. Får det en riktigt stor grund för kastrullen att stå på. Så. Lite vatten eftersom jag tänkt ta lite kaffe också. Jag har inte med mig någon kåsa så det får bli att dricka direkt ur den här muggen. Så jag gör ganska ordentligt med vatten. På det sättet. Ja, i värsta fall får jag gasa på lite mer. Smidiga med piezo det är att man vrider bara på och så trycker man så brinner det för fullt. Och det här är ju en smidig lösning i och med att jag vill ju få maten så snabbt som möjligt i mig. Det är fruktmüsli. Är det någon som har testat det här? Just den här frukosten? Skriv gärna kommentarer nere vad ni tyckte.
Verkar vara en vegetarisk modell. Och som sagt, verkar vara havregryn, fullkorn och torkad frukt. Spännande. Idag blåser det lite så jag behöver inte ha så mycket vindskydd. Annars hade jag givetvis placerat det här på ett annat ställe med lite lä. Det är fantastiskt att kunna sitta så här och bara plocka blåbär och äta. Och bara bubblorna komma. Idag springer jag med en ryggsäck som bara väger ungefär 3,5-3,7 kilo. Det är inte den utrustning jag ska ha med mig på tävlingen. Men det första turen med ryggsäcken så här, nu i år på det här sättet. Så jag tänkte jag tar det lite lugnt. Man river bort sådana här plast där uppe, så det finns ju 2 stycken hakar här, eller markeringar som man kan dra bort. Och den översta tar man bort först för att fylla vatten. Jag drar källan bort där helt, och det beror på att skräpet hänger med då, alltihop i ett. Öppnar man den här på det här sättet, kan bre ut den lite grann. Som ni ser, så här ser det ut, om det syns. Och som sagt, sån här müsli går ju att göra på egen hand också, ganska enkelt. Och nu kommer jag att fylla vatten upp hit. Och nu kokar det för fullt. Så får jag slå av. Då ska vi se. Ska jag fylla dit upp då. Och jag har vatten kvar, så det blir perfekt för kaffe. Den här får stå och svalna lite grann. Nu är det titan så att merparten av brännaren kyls ner riktigt fort. Har en sked. Det går lika bra med en kortare variant eller en pinne om man så skulle vilja. Det blir riktigt vattnigt det här. Jag kanske tog lite för mycket vatten. Jag rör om ordentligt så att jag verkligen känner att jag får med allt. Ja, smaka som en müsli i varje fall. Knäpper jag igen den och sen så låter vi den stå här en stund. Det stod i 3 minuter så vi låter den vara nu. I den här så har jag varmt vatten. Sen brukar jag ta med mig, då det gäller lite grann så då har jag ju större kaggar med större kärl med pulverkaffe, snabbkaffe. Det kallas, man blandar bara med vatten. Men jag för in det i lite mindre portionspåsar. Det gör ju så att jag behöver inte köpa de här dyra som är inplastade redan, utan jag kan ta från de här stora istället. Så jag ner det i vattnet. Knäpper igen den här går ju att återanvända. Perfekt. För mer kaffe.
Skål! Det var riktigt gott. Kaffe, det blir sällan dåligt. Då ska vi se. Det har gått någon minut kanske. Det är ganska, om än det är sagt det ska bli lite varmare nu framöver igen då, så är det skönt att det är lite muligt och svalt idag. Som är liksom ett mellanläge i varje fall mellan de heta perioderna. Så som sagt, den här kastrullen är ju titan så den kyls ju också ner ganska fort, men nu är ju, jag kan till och med hålla min hand egentligen och utan att bränna mig under. Men det är ju vattnet som har kokat som värmer upp det nu. Vintertid kyls det ner fort så då måste man föra över det till annat. Brännardelen, titanstöden har ju redan svalnat ner. Och därför så är det ganska enkelt att ta hand om den här. Det är lite delar här som kan vara lite varma. Men till och med det är svalt. Så den här är bara paketera ihop. Så. Ja, då har det kanske gått tre minuter. Får vi väl helt enkelt göra ett test på det här då. Så här mycket vätska kommer jag inte behöva. Jag hade nog, det varit lite för mycket tror jag. Känner fruktblandningen här. Det här var riktigt gott. Men varmt. Oj. Får svalna en stund till. Jag tänkte äta i med den här. Men skriv gärna som sagt om ni har smakat den här vad ni tycker. Av det jag har smakat nu så blir det här en suverän måltid på morgonen. Det blir lite lättare modell. Inte så tungt. Jag funderade på att ta något spaghetti bolognese eller något liknande på morgonen. Bara för att få i sig lite mer energi. Men det här gör samtidigt lite mer lättsmält och kanske lättare då man bara springa precis efter måltiden. Så jag ska smaska i med det här. Ett tips är alltså att man inte kapar av här utan man behåller den här delen. För då kan man försluta det här. Man kan dessutom slänga ner annan typ av skräp som man har med sig om man vill. För att ha det här som en skräppåse. Så kan man försluta den här. Oj. Så tycker jag man kan göra. Jag går där och virar ihop det här lite mer. Så här går det att paketera den och ta med sig. Tack för att ni har tittat och hängt med på min lilla frukost. Så får ni ha det så bra. Hej då!